Så, och vi ska vara inne om en minut. Ska vi klocka in om en minut eller ska vi åka in på denna minuten? Vi åker in när det står noll där, då är det ju våran minut. Och under den minuten ska vi lämna tidkortet. Kan jag spänna min... Ja, enligt regelboken ska man vara färdig när man åker in i TK:n. Då ska man liksom vara fastspänd och sådär. Det där är ju ingen som liksom tokkollar sånt. Och sen kan jag nolla den där ifall jag glömmer det sen. Så. Om jag åker in nu och lämnar tidkortet, då lämnar jag en minut för tidigt. Ja. Men jag kan åka in nu och fråga vad klockan är. Jag får göra det en minut före. Men jag får inte lämna tidkortet. Ja. Därför de flesta står kvar. Tills det blir rätt och slipper man tjafsa med. Tar jag fram den här. Just det. Och vad skulle vi ha här? För det ska man säga. Vi ska ha 13:15, va? Ja. Var det inte så vi sa? 75 minuter. Där. Då. Så nu sätter vi den på en timme, va? Nu ska vi sätta den på en timme, ja. Jag kan sätta den till och med på... 63 minuter då, va? Ja, jag har 60 och 10. Så när det är 10 sekunder kvar startar jag där uppe. Då blir det bra. Vad sa du det var då? 15. Ja, kan det vara 15 nu, va? Jag såg på mun. Read my lips. Och nu hör du mig bra. Ja. Så. Det var inte så många noter på den här heller. Nej, det är förvarning vänster där. Och det är, och, vänster vägskäl. Ja, vänster vägskäl, höger vägskäl. Höger vägskäl, sten inner. Och öppen vänster. Öppen vänster. Mm. Förvarning är det där. När man ser enkelpilen sen när man kommer fram. Tack så mycket, hej då! Och vi var inne 15. Gissningsvis åker vi 18, alltså om 3 minuter. Det är alltid 3 minuter på som man har i tidskontrollen så där. Vill du ha tidkortet? Vi ska åka 18, ja. Vi ska åka 18. Ja. Du ska titta på tidkortet, va, så vi inte ljuger för det. Ska jag veva upp rutan sen? Ja, när du har fått in pappret. Ja. Hittills har det gått bra. Ja, det ja. Tänka på barnen så det inte blir avstängt. Ja, nej, det är nog ingen risk här inte. Det tror jag inte. Ja, ja, ja. Men det gör ju ingen med sån här, vet du. Det går så sakta ändå. Nu har vi en minut kvar. Ja. Ska vi kolla? Jo, filmkameran går där. Och den går där bak, den din och egen också. Så då har du mycket. Ja. Då nollar jag en gång till här. Vet inte om den går, men jag vet inte hur den funkar. Du är inte så säker på den, ja. Nej. Du är lika bra på kameror som jag, hör jag. Ja. Mm. Min kan jag lite bättre däremot. Nu ska vi se, nu ska jag komma ihåg och trycka på den här när det är 10 sekunder kvar. Ja, det är om 20 sekunder. Yes. Nej. Jo, det blir det. Nu ja. Mm. 30 va? 40, 50 ska vi trycka på. Ja. Då räknar den ner också. Sen har vi en timme på oss till nästa sträcka. Och då hinner vi åka in och serva också. Det blir bra. Nu ska jag se här. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Där, då är den igång. Och då gör vi oss redo. Så. 4, 3, 2, 1, kör! Fyran är det där. Femman. Man måste titta vid kröna, vet du. Ja, bättre att vara säker. Ja. Det är lite rullgrus i kanterna, då blir det vingligt det här. Du har fäste i spåren och sen har du ingen fäste utanför, vet du. Ja då.
fickan. Det fixar vi, det är inga problem. Den kan vara, det gör väl inte så mycket. Vad tror du här då? Ja, det gick ju bra. Ja då. Oj, oj, den var lurig du. Oj du. Förstår du vad jag menar med att bromsa? Ja. Och där står det folk. Jo då, det svängde. Förvarning vänster. Förvarning vägskäl vänster. Kan det byta karaktär lite? Vägskäl höger. Och bondgård. Ja, det var den. Vi såg vägen innan. Då får man vänta, vet du, och titta. Ja. Det är lite lurigt det med rullgrus. Ja då, lite bak. När baken kommer ut i det här, då sladdar det. Ja. Lurigt. Ja, ser du? Ja. Det kan man bli lurad. Vägen får inte lura oss. Nej. Oj, missade jag växeln lite. Släppte upp kopplingen för tidigt. Jag gör inget. Svänga mycket annorlunda där med alla träd. Nej. Det är det man ska bedöma hela tiden, vet du. Vad kul det var. Vilken härlig sträcka. Ja. Svängde hela tiden nästan. Blir lite varmt i bromsarna. Nu ska vi se här. Tidskort. Den ska du lämna ut nu, ja. Då ska de kolla på det. Hej tjejer. Tjena. Nu får ni skriva några siffror idag. Ja, vi ska försöka i alla fall. Ja, det är bra. Då kan vi ta av oss hjälmarna. Vilken frän sträcka. Vi kommer att få se många smile här idag. Alla är lyckliga. Ja, det är jättekrokigt. Det är skitfränt alltså. Oj. Vad bra. Ja, det är så kul på resten av sträckorna. Ja, det tror vi. Lycka till. Då tar vi på oss de här då. Det är lite sämre ljud i den här. Ja. Det är katten vi trampar på, tror jag. Katten vi trampar på svansen. Låter de inte sådär då?
streck över dem jag passerat. Det är bara dra sådär, ja. Nej, ja, då ska vi tillbaka till servicen. Då är vi kommit.